Jag sitter här med Lars Torstensson, tidigare vinmakare på Rabiega i södra Frankrike, numera egenföretagare kan man säga, konsult i vinbranschen. Berätta, hur är det annorlunda att göra eget vin på sin egen vingård och nu vara flying winemaker om man vill kalla det? Ja, stora följden är väl, om man verkligen har sin egen gård så bestämmer man ju verkligen till 100% hur man ska göra. Och jag är så privilegierad när jag jobbar på Domaine Rabiega att jag fick ju bestämma själv, fast det naturligtvis inte var jag som var ägare. Och det är klart en fördel att man så i detalj kan göra som man vill. Å andra sidan, när man nu får jobba med andra som har sina egna idéer också, så är det mer spännande för man får lite mer diskussion, det blir kreativt på ett annat sätt som jag gillar. Det är mer ett utbyte då, för att vinmakare kan vara lite ensamjobb annars. Men... ja, det är väl på sätt och vis också fortfarande, men det är mer utbyten. Alltså man får ju tänka mycket själv oavsett, men man får ju en helt annan input och en diskussion. Och det jag gillar också med alla jag jobbar med, som nog inte en tillfällighet att vi har fortsatt jobba ihop, det är just att vi har det här kreativa utbytet. Jag kanske förstår, eller de uttrycker att de vill göra någonting, eller jag har en idé om vi kan göra. Så diskuterar vi den, försöker göra den och sen diskuterar vi resultatet. Vilket gör att man hela tiden bollar fram och tillbaka och feedback och innan produkterna kommer ut på marknaden. Och sen får man ytterligare en feedback från marknaden. Då, som, och så diskuterar man även det sen. Vilka jobbar du med idag? Ja, i ett flertal. Jag jobbar med Hedges i USA, Damianitsa i Bulgarien, Canto Perlic i Gaillac, Chateau Larnaud i Côte-Provence, Domaine de Brasco i Côte d'Otonga, alltså Languedoc. Och sen en ny gård som heter Claude Daldus i Argentina. Det är ju de, så att säga, fasta uppdragen jag har. Sen har jag lite andra samarbetsprojekt, bland annat med Bodegas Morino i Rioja, där vi gör ett mozzarella-vin tillsammans. Så det är alltså Italien, Frankrike, Spanien, Argentina, USA. Och... hur är det olika i de olika länderna? Ja, du nämnde just Italien och de här. Där har jag inga direkta uppdrag, utan jag har fått indirekta uppdrag genom att jag också blandat vin för svenska marknaden åt en svensk importör. Okay. Då har jag alltså fått jobba i Portugal, i Italien och Spanien och så. Men ja, det är enorm skillnad från land till land och producent till producent. Va? Det varierar oerhört. Det är mera skillnader mellan olika producenter än mellan olika länder egentligen. Det är det. Men sen är det klart att det är ytterlighet som jag har med USA i Bulgarien, så är det klart det är enorma skillnader i marknadstänkande och hur man ska göra vinerna och så här rent generellt. Vad tycker du har varit din största utmaning över den här tiden då? Som varit svårast och... rent vinmässigt? Det är svårt att svara på, för att de är ju inte klar med. Det är ju de grejerna jag inte kommer så långt som jag vill än och sådär. Men det är utmaningar av olika slag. Jag menar, till exempel i USA så kan utmaningen vara att få med producenten på att alltså en producent som jag säljer mer än man kan producera, tror sig veta exakt vad marknaden vill ha och säkert också vet det väldigt bra. Det är kanske svårt att våga göra förändringar om man känner att man kommer upp med en bra idé på en ny produkt. Det kan ta tid att lansera in en ny idé. Och det kan man ju fråga sig, ska jag alls göra det? Men jag tycker nästan att det är min roll som rådgivare att se att man kan göra något nytt bra att göra det. Sen i övrigt att, jag har en gigantisk utmaning. Det är Pinot Noir i Languedoc. Det är inte lätt. kan jag säga. Det är inte lätt någonstans. Nej, exakt. Det är ju inte det. Om vi tittar framåt här nu då, vad är din nästa utmaning? Vad är ditt nästa stora projekt? Kommer det bli en egen vingård kanske? Eller vad? Nej, jag är tveksam till det. Jag är så förtjust i det jag gör nu faktiskt. Det är precis som du säger, jag är ju min egen även nu och det gillar jag verkligen vara. Jag jobbar ju länge på samma ställe innan, men väldigt mycket som jag var min egen. Och det är nog min mentalitet, det är mycket åt det hållet. Så att jag vill fortsätta köra mitt eget race, så att säga. Men jag jobbar gärna med olika uppdrag, för att jag gjorde det med en egen gård i många år och har gjort det på något vis. Jag tyckte också att jag lyckades hyggligt bra där, om man tänker vad man börjar med en gård som bara gjorde rosévin egentligen, till att faktiskt göra bra syravin får man väl säga. Så det är en spännande utmaning med det här, så att
för närvarande känns det här så kul att jag tänker inte mycket på något annat. Du pratade tidigare om olika marknader och olika inställningar till marknaden. Ser du stora skillnader mellan vad marknaderna efterfrågar i olika länder? Va? Ja, det gör man. Det gör man. Definitivt. Samtidigt ser man vissa generella grejer som på något vis kommer över alla marknader. Bara att man ser det börja någonstans och sprida sig. Okej. Och till exempel det jag såg tidigt i USA, som ju faktiskt är på väg att bli världens största vinmarknad, fast många har missat det någonstans här. Ja. Det var alltså det här första tecknen jag såg på att folk fick nog av powerviner. Det var i USA. Mm. Där de ju faktiskt föddes en gång. Det var amerikanska marknaden som efterfrågade dem först. Och det var först i USA jag stötte på dem på 90-talet, tidigt på 90-talet. Och det var också där som jag började känna att hoppsan, nu är vi på väg att vända. Nu vill folk ha lite lägre alkohol igen, lite mindre färg. Extremfall av det att i Seattle så för 2 år sedan bildades en vinklubb som heter 12.5. Ja. Det är ganska tänkvärt. Ja. Lars Torstensson, tack så bra för att du var här med oss idag. Ja, tack så mycket.